Välkomna till veckans språkpromenad på lätt svenska. Jag heter Anastasia, jag promenerar och pratar lätt svenska. Jag pratar långsamt och ni kan skriva era kommentarer. God morgon allihopa. God morgon. Vad händer? Är det någon som tittar nu? Hej, vad bra. Bra, nu kommer det folk. Välkomna. Idag är det lördag. Idag är det lördag den 31 augusti 2024. Och nu är det perfekt bild. Tack så jättemycket. Jag blir aldrig kompis med YouTube. Det är något helt otroligt. Jag vet inte, det är svårt att göra inställningar på YouTube. För mig i alla fall. God morgon och välkomna. Idag är sommarens sista dag. Det är den 31 augusti. Imorgon är det den 1 september. Den 1 september imorgon. Och imorgon är det höstens första dag. Idag är det sommarens sista dag. Imorgon är det höstens första dag. Men vädret är ju fint, eller hur? Titta, det är sommarväder i alla fall. Och det blir så imorgon också. Säkert. Det är varmt. Det är kanske 19 grader varmt. Solen skiner. Himlen är blå. Det blåser lite grann. Men inte så mycket. Jag promenerar i Sigtuna. Det här är... Var är jag någonstans? Vi kan kolla vilken gata. Det här är idrottsplats. Där borta det är idrottsplatsen. Sigtuna idrottsplats. Idrott, det är sport. Så där kan man träna, spela fotboll, tennis, badminton, allt möjligt. Jag vet inte. Gotlandskepsen är hemma. Det är en person som cyklar förbi mig. Okej, hörni. Nu ska ni få titta framåt. Så. Titta vad jag ser. Det här är en villa. Eller kanske ett kedjehus. Det här är ett kedjehus. Och de har en hinderbana här. Det är en hinderbana på gården. De har också en studsmatta. Kanske en grillplats. Och en hinderbana. Här kan man träna. Man behöver inte gå till gymmet. Man kan träna. Och det är för både vuxna och barn. Hinderbana. En bana, det är som en väg. En bana, en väg. Och med massa hinder. Så det finns hinder. Och man ska försöka ta sig framåt. Så det här är ju en jättefin grej. Jag skulle också önska mig en sån här på gården för att träna. Det är främst för barn att de kan träna. Men vuxna också gillar såna här saker. Okej, men vi fortsätter. Vi ska gå vidare. Vi ska promenera. Det här är också ett hinder. Det här är också ett hinder. Ett hinder för bilar. Så att bilar inte kan köra här.
Man kan låsa upp dem, de här grejerna, den här grinden. Man kan låsa upp, man behöver en nyckel. Och då kan bilen åka in här, eller förbi det här hindret. Men annars är det låst och stängt. Och det blir ett hinder för bilar och även för cyklister. Här kan man inte cykla snabbt. Man måste sakta in. Man måste cykla långsamt. Titta, det är låst. Man behöver nyckel. Så jag försöker öppna. Men det går inte. Det är låst. Där finns det säkert någonting. Som är ett lås. Man behöver en nyckel för att låsa upp det. Så det är hinder. En hinderbana för gående också. Så man kan inte springa snabbt här. Men inte cykla heller. Och inte köra bil. Ett hinder. Ett hinder. Brandgrind. Hindergrind. Man behöver brandnyckel. Jag vet inte vem som har en nyckel till det här. Men det här är gatan. Vi kan läsa vad gatan heter. Gatan heter Olof. Hur uttalar man det här? Köttkonungsväg. Kött. Som kött. Jag äter kött. Jag äter inte kött. Köttkonungs. Köttkonung. Jag vet inte. Titta så mycket. Det här är en väg för bilar och det här är en väg för gående, för de som går. Och här växer det en massa gräs. Då säger man att det är sjuksköterska, skötkonung. Okej, bra. Jag behöver också uttalslektion. Det här är ogräs. Så man ska ta bort det. Det är inte fint, inte snyggt. Man ska rensa ogräs. Och ni försöker säga till mig hur det låter. Sjuksköterska. Skötkonung. Vet ni vad? Jag ska fråga mina kollegor på jobbet. Ska vi se, jag går tillbaka och läser en gång till. Jag provar. Så vissa ord kan inte jag. Jag vet inte hur man uttalar. Olof, det vet jag. Och väg också. Men det här första, konungs inga problem. Det är kung. Men det här är efternamn. Konungsväg. Tror jag. Okej, vi går vidare. Vi fortsätter. Det är också uttal kan vara ett hinder. Ett hinder för människor att prata svenska. Jag har ju en kanal som heter Svenskt uttal. Så jag tycker det är jätteviktigt med uttal. Men det finns fortfarande ord som jag inte vet hur man uttalar. Det är därför jag har en kanal. För att det är superviktigt. Det är superviktigt för mig och för alla andra som vill lära sig svenska. Ett gott uttal är viktigt. Så att andra kan förstå vad du vill säga. Okej. Vi går vidare. Här finns det hus. Det är inte villor. Det är kedjehus.
Det är kedjehus. Det är hus som ser likadana ut. Och de är många. Det är som en kedja. En kedja. De är många, många, många. Här kan man också gå. Titta. Vi kan ta den vägen. Så här växer det buskar och träd. Bakom de här buskarna är det bilväg. Så det är bilar som åker förbi. Vad heter fönster i taket som sticker ut? Jag vet inte. Fönster. Jag förstår vad du menar. Fönsterkåpa. Aha, okej. Så det här ser ut som en kåpa. En kåpa. Och det här är fönsterkåpa. Okej. Jag tänkte, fönster i taket. Jättesnygga. Jag tror det är rum där. Det är sovrum. Kanske 2 sovrum. Eller takfönster. Ja, en kåpa. Det är som... kolla. I lexikon. En kåpa. En sån här form. Kåpa. Så längs med gatan här så står det alla soptunnor. Där sorterar man sopor och sen kommer en sopbil och hämtar alla sopor. Det finns flera garage här. Ett garage, många garage. Och de står alla tillsammans. Så vi hemma till exempel, vi har ett garage som står vid huset. Så vårt hus och sen vårt garage. Men här är alla garage samlade på en plats. Kåpa en halvmånefönster. Va? Halvmåne. En sån här. Aha, okej, jag förstår. Här kan vi se pinnar. Orange pinnar med reflex. Det här är reflex. Måste vara. Varför står de här? Det är många pinnar. Varför står de här? Det vet jag inte. Man brukar ha sådana pinnar inför vintern så att man kan se gränsen där vägen slutar. Men varför står de här pinnarna här? Det vet jag inte. Tack så mycket för videon. Varsågod. Och här står det också pinnar. En pinne, många pinnar. Många orangea pinnar med reflexer. På marken här, det här är ju buskar. Många buskar. Det är fint med buskarna. Med buskar. Och här finns det det är slang. Och det är för att kunna vattna alla buskar. Man kan koppla in vatten där. Och då behöver man inte stå och vattna. Utan vatten går i slangen. Och buskarna vattnas automatiskt på något sätt. Sen finns det ett staket här. Och staketet är gjort av trä. Och här är det jättekonstigt. Ser ut som att staketet gick sönder. Staketet. Här. Titta, staketet gick sönder här. Och där finns det en bilväg. Jag har en teori. Det kanske var en bil som körde mycket fort. Och sen körde in i staketet.
Kan det vara så att det hände något på vägen där och bilen körde rakt in i staketet? Ser ni? Kanske inte. Det ser ut så. Men det är jättebra att det finns staket. Tänk om det var människor här på gångvägen och bilen skulle köra på människor. Så det här är bra att det finns ett skydd mot bilar. Jag ser att det finns bilar parkerade här vid alla hus. Då betyder det att på den här gångbanan kan bilar åka. Så den här vägen är inte bara för gående utan även för bilar. Ett plank. Ett staket av stående brädor kallas ett plank. Det här är planket. Det här är en bräda. Många brädor. Det här är ett staket som har många brädor. Så man kan säga att det här är ett plank. Det finns också en pinne här. En bräda också. En pinne som håller planket, staketet på plats. Som håller planket, staketet på plats. Då ska vi se. Inte. Ja. Okej, vi fortsätter. Vi går vidare. Och nu kan jag inte gå på andra sidan, gå ut härifrån. Jag måste gå runt. Så jag kan inte gå rakt här ut. Det är staket. Ett plank. Vänta. Okej. Så, vi fortsätter. Jag fortsätter rakt fram. Jag går vidare. Det där är en skola. Det här är en skola. Och här är gatan. Björkgatan. Och en skola. Vad heter den här skolan? Sankt Olof kanske? Sankt Olof skola. Sankt Per. Ja, den här skolan heter Sankt Per skolan. Det är en skola för småbarn från förskoleklassen till kanske årskurs 6. Man säger klass 6, årskurs 6. Så från förskoleklassen till årskurs 6. Sankt Per skolan. Sankt Per. Det finns en busshållplats. Och det finns en karta över hela Sigtuna kommun. Sigtuna kommun, det här är Sigtuna. Här är Märsta. Och här är Rosersberg. Och det finns också Arlanda. Arlanda flygplats. Och så finns det också många små platser
med hus. Ni kan se till exempel här. Stenbordshöjden, Hagtorp, Krogtorp, Grindtorp, Smedsbo. Det finns små sjöar, eller vad är det? Damm. Så man kan se att det här är ett stort samhälle. Och Märsta också ett stort samhälle. Och Rosersberg är ett stort samhälle. Och sen finns det många mindre platser. De här prickarna, det är hus. Man kan se det i hus. Så människor bor överallt. Inte bara här och här och här. Utan människor bor överallt. Och man behöver bussar också överallt. Men titta här. Till exempel den här bussen går hit. Och sen finns det hus här. Hur kan man komma hit? Om man till exempel tar bussen, det här är busshållplats. Sen måste man kanske cykla eller promenera. Eller härifrån kan man också promenera. Tänk om man bor här. Det är ganska långt. Jag vet att man ibland cyklar till busshållplatsen. Sen parkerar sin cykel vid busshållplatsen. Åker buss. Sen kommer tillbaka med bussen. Och tar sin cykel och cyklar hem. Det här. UL. Det är Uppsala, tror jag. Uppsala buss. Vi har Uppsala bussar här. Och Stockholms bussar. Okej, så. Och här finns det tidtabell för bussar. Det är 2 bussar som går här. 2 stycken. Den här bussen går på natten. Titta, eller? Ingen trafik. Titta, ingen trafik. Måndag till fredag. Ingen trafik. Och natt mot lördag, söndag och helgdag. Det är 3 stycken. 4 stycken. 0201, 0307, 0401, 0458. Så det är 4 bussar som går. Och bara på natten så finns det 0458D. Och vad betyder det? Det betyder går bara. Bara den dagen. Bara den 27 oktober. Det var intressant. Och så här står det att alla tider är ungefärliga. Det är cirka tider. Ungefärliga. Alla tider ungefärliga. Så det är en nattbuss som går 4 gånger. Eller 3 gånger. 3 gånger. Och den här 0405 bara den 27 oktober. Man vill ju fråga varför. Varför just den dagen? Och behöver man bussen då? Så det här är en busskur. Busshållplats. Det finns en papperskorg här. Det är fint väder idag. Det ser fint ut. Här finns en trappa. Så alla barn som kommer med bussen. De kommer med bussen. Bussen stannar. Alla barn stiger av. Kliver av. Och så går de ner för trappan. Och går till skolan. Skolan i Sigtuna kommun börjar klockan 10 över 8. 10 över 8. Så inte klockan 8 men 10 över 8. Det här är ett övergångsställe. Så här kan man gå över vägen. Och här ska man köra sakta.
Så alla bilar och bussar, de kör sakta här. Det finns en hastighetsgräns. Hastigheten är begränsad här till 30 kilometer i timmen. 30 kilometer i timmen. Titta, här är nypon. Det här är nypon. Man kan dricka nypon-te. Man kan plocka nypon. Det finns olika sorter nypon. Det här är en sort, jag vet inte vilken. Jag gillar att dricka nypon-te. Men jag vet inte. jag köper nypon och nypon-te. Jag brukar inte plocka, men jag vet att det finns människor som plockar nypon och gör eget te. Nyponsoppa kan man nu. Ja, det här är faktiskt jättepopulärt i Sverige. Nyponsoppa. En soppa. Nyponsoppa. Och det gillar jag också att dricka. Det gör inte mina barn. Mina barn gillar inte nyponsoppa. Men jag gillar det. Man kan göra egen nyponsoppa. Det här är ett äppelträd med många äpplen här på marken. Victoria gillar också att dricka nypon-te. Det är gott. Och nyponsoppa, jag tror inte man säljer det i andra länder. Det är något typiskt svenskt. De där äpplena, de ser goda ut. De ser goda ut. Jag gillar röda äpplen. De ser goda ut. Eller hur? Kolla. Ekologiska. Äter man nyponsoppa varm eller kall? Dricker man den eller äter man det med sked? Det är bra frågor och som jag förstår så gör alla som man vill. Aha, här kan man komma in och smaka på äpplen. Man gör lite som man vill med nyponsoppan. Och den är kall tror jag. Ni kan säga det med sked, ja. Man äter med sked från en skål. Lite så här djup skål. En tallrik. Titta, den här ser gott ut. Äpplet ser gott ut. Många äpplen ser goda ut. Jag tar det. Man kan också se att någon har smakat på det här äpplet. Någon har smakat på det här äpplet. Det kan vara ett barn. Eller ja, säkert ett barn. Och då förstår jag att äpplet inte var gott. Så kastade man bara det. Man kastade tillbaka. Så. Men jag ska också smaka efter liven såklart. Okej, ni pratar om nyponsoppa. Köper nyponpulver. Men det här är till teet säkert. Inte för soppan. Tillagar man om man lägger något extra tillsatser i nyponsoppa, om man har kanske crème fraîche eller något, det tror jag inte. Man äter det som det är. Bara häller det i en skål och så äter man med en sked. Med grädde. Med glass. Va? Det kan man prova. Det kan man smaka. Jag har aldrig provat det. Är det många som... Nej, jag vet inte. Jag vet alltså inte. Stefan äter det med grädde och glass. Det verkar gott. Ja, det är som dessert.
Jag gillar också, det finns blåbärssoppa att köpa i affärer i Sverige. Blåbärssoppa, nyponsoppa, hallonsoppa tror jag finns det också. Jag dricker eller äter blåbärssoppa och nyponsoppa. Sandpär skola, Sigtuna kommun. Vi fortsätter vidare. Här till exempel kan man se att här kan man föräldrar, de kan köra in här, släppa. Det står avstigning, påstigning, plats. Så man släpper ut sina barn och sen åker man vidare ut därifrån. Så barnen, man kan köra sina barn till skolan här. Sen släpper man av dem och fortsätter vidare och kör till jobbet. Det här är bra. Då ska vi se. Kiss and ride ställe. Oj, vad... Det finns inget annat, inget namn på svenska för sådana här platserna. Eller? Stefan? Då ska vi se. Svitselina skriver, den serveras vanligen som mellanmål eller efterrätt. Det där visste jag inte. Mellanmål, ja, men inte efterrätt. Och ibland med mandelbiskver, skivad banan, flagad mandel, vispad grädde eller vaniljglass. Wow! Svitselina och Stefan, jag måste prova det här. Jag visste inte att man kunde äta det med glass, med grädde, med banan. Det där är ju dessert. Det är efterrätt. Dessert, efterrätt. Oj. Det är många som cyklar. Så. En hel familj cyklar och åker sparkcykel. Och alla åker till Sigtuna centrum. För där ligger centrum. Vi promenerar och de cyklar. Vi ska gå över vägen här. Jag går på ett övergångsställe. Här är det skugga, lite bättre. Jag känner mig varmt. Det blir varmt. Det blir varmare och varmare. Så i skuggan känns det bättre. I solen känns det varmt. Men i skuggan känns det bättre. Kiss and ride. Det är säkert när man pussar sina barn, säger hej då. Och så åker man till jobbet. Okej. En sån soppa som mellanmål eller frukost, det är säkert tillsatt, det är säkert mellanmål. Frukost äter man fil, yoghurt med flingor. Det är den klassiska frukosten som i alla andra länder. Det är inget konstigt. Så här är 2 adresser. Tunvägen, Sandpärsgatan. 2 till som cyklar dit. Ska jag gå dit? Är det något på gång där? Är det någon evenemang som börjar snart? Det är intressant. Alla åker dit. Det finns ju fler folk. De är på väg. Både gående och cyklande. Okej. Det var gulligt. Hela familjen cyklar. Pappan cyklar med en vagn. Och där sitter 3 barn. 3 små barn sitter i vagnen. Okej, vi fortsätter gå. Det finns en bänk. Här kan man sitta.
Vem var Sankt Per? Ingen aning. Sankt Per, Sankt Olof, Sankt... vet inte. Det finns så jättemånga. Santa Lucia. Sankt Per. Titta, där är det ju. Det måste vara Sankt Pers kyrkoruin. Så Sankt Per här överallt. Gatan, kyrkoruin och skolan. Och det är Sankt Per. Det var säkert någon person för länge sedan som gjorde något bra. Titta här. Det är också ett äppelträd, men det är ingen som plockar äpplen. Titta, så mycket fallfrukt. Så många äpplen. Helt otroligt, kolla. Gräsmattan är täckt med äpplen. Man ska faktiskt plocka dem. De kommer säkert att plocka dem. Äpplena är små, men de är mjuka. De är mjuka. Älskar mjuka, röda äpplen. De här är inte röda, men de är mjuka. 3 äpplen. 1 äpple, 3 äpplen. Nu måste jag smaka. Jag ska smaka på ett äpple. Hörrni. De är jättegoda. Jag tror jag ska plocka några. De ligger ju här utanför. Jag tror inte de har något emot att jag plockar några äpplen. De är super små. Ser ni? De är små. Men de är så goda. De är saftiga och mjuka. Saftiga och mjuka. Så har jag också ett annat äpple här i handen. Det är ett rött äpple. De här är ju vita. De är inte gröna, de är vita. Så det här äpplet är vitt. Och det här äpplet är grönt. Nej, inte grönt, vad heter det? Rött. Och det här äpplet, ja, jag ska lägga dem i ryggsäck. Jag har alltid min ryggsäck med. För ja. Om jag hittar några äpplen. Nej, jag har ryggsäcken alltid med mig så att jag slipper ha saker i mina händer. Zefir. De är goda. Jag kastar det här äpplet tillbaka. Och så lägger jag de här 3 i min ryggsäck. Så att jag inte bär på dem. Men sen efter liven tänker jag komma tillbaka. Jag ska tillbaka samma väg. Jag ska gå tillbaka samma väg och då kan jag plocka lite. Jag har faktiskt många äpplen hemma. Jag har grannar som har äppelträd. Och de kommer med sina äpplen. Och det är så att alla har ju sina olika sorter äpplen. Och då blir det olika äpplen. Det är bra. Om man har ett äppelträd hemma, då äter man sina äpplen och då är det samma sort. Men om man har grannar som har olika äppelträd, då är det roligare. Så man får lite olika sorter äpplen. Då ska vi se. Ni får titta framåt. Så. En parkering som är full. Den här parkeringen. Här brukar jag parkera faktiskt. När jag har live. Här brukar jag parkera. Och det brukar inte finnas några bilar. Det brukar vara bara min bil. Bara en bil. Bara min bil. Brukar stå där. Men nu är den full. Vad är det för datum? 31.
Okej. Det är något på gång. Jag ser att det finns Sigtuna möte. Kom och fira Elsa Beskow. 150 år. Det är hennes saga, Elsa Beskow. Det finns vakter. Ni kan titta. Har vi lagat bilrutan? Ja, det har vi gjort. Vi gjorde det i början av sommaren. Sen det finns en person där. I en grön väst. En person som kollar att allting, eller hjälper alla människor att parkera. Där finns det skyltar, parkering. Parkering till höger, parkering till vänster, parkeringsplatser. Okej, och det är massor med folk som är på väg dit. Så vi går då också dit, okej? Jag går över vägen här. Jag går över vägen. Ser ni? Det är därför det var så många familjer som cyklade dit. Det finns inga lediga parkeringsplatser, så det var många som cyklade hit. Har cyklat hit eller promenerat. Så vi ska gå och kolla. Elsa, det är hon som ritade Tant Brun. Och så vidare, ja. Tant Brun, tant Grön, tant Grideli. Konstig färg. Okej, men vi ska gå och kika lite. Jag vet att det är inte så mycket tid kvar, men vi ska gå och kolla vad det är som händer. Vi ska kolla vad som händer där. Vad det är som händer. Jag går över vägen där. Och sen det finns personal som hjälper. De som ska besöka Sigtuna möte. Idag. Kan ni kolla vad det är för... Du glömde väl inte parkeringsskiva. Jag parkerade på en plats där man inte behöver ha parkeringsskiva. Men ja, tack för påminnelsen. Jag vet att man måste påminna mig. Jag brukar glömma saker. Så här finns det också folk som står och ska hjälpa till alla besökare. Infart bara för boende. Okej. Kan ni kolla på internet vad är det som händer här? Sigtuna idag. I Sigtuna. Vad händer i Sigtuna? Vägen är avstängd för biltrafik. Den årliga marknaden i Sigtuna. Idag, lördagen den 31 augusti. Så det är en marknad som man har i Sigtuna varje år. Årligen. Sigtunas historiska marknadsdagar. Sista jordbruksmötet som hölls i staden 1912. I över 50 år. Lokalbobesökare samlats vid denna sensommarmarknad. Sensommar det är nu. Slutet på sommaren. Sigtuna möte. Det är marknad. Okej, Sigtuna möte. Det är idag. Sigtuna marknaden. Spännande. Men jag tror de börjar klockan 11. Men det finns redan folk så de kanske börjar tidigare. Idag, jag vet inte vilket. Aha, okej. Jag fattar.
Det är många bilar. Så, det här är marknad. Det finns många stånd med godis och souvenirer och kläder. Ostar, smycken, kläder, Parmigiano Reggiano, stora ostar. Intressant vad det kostar. Sen finns det smycken, hantverk, allt möjligt. Okej. Hudvårdsprodukter, mat. Och här kan man köpa. Titta här. Här kommer det att spelas. Jag ska titta, det finns alltså stolar här. Så jag kan sätta mig och titta. Man kan sitta i skuggan och lyssna på musik. Det är blåsinstrument och trummor också. Det är många som, vad heter de? Trumpet vet jag, trombon, saxofon ser jag. Ni kan kolla själva. Karin skriver, titta i bokkiosken, jag skrev ett meddelande till dig. Jaha, okej, vi går dit. Jag kan inte tänka mig att sitta där. Vi går till bokkiosken. Wow! Vi ska leta efter mer. Oj, vänta. Här var det. Det kommer fler och fler böcker, eller människor med böcker. Vi ska kolla meddelandet från klarinett. Ja, klarinett. Från Karin. Men Karin, ja, det är svårt kanske att hitta. Vi ska se nu. Jag gör så här. Ska jag hitta mitt gamla meddelande kanske? Som jag skrev tillsammans med er för 2 veckor sedan. Kanske där ligger det något här. Titta! Det här skrev vi tillsammans den 17 augusti. Den 17/8. Och här Anastasia, titta. 26 augusti skrev. Nu blir det musik. Karin skrev det 26 augusti. Trevligt, vad kul. Ni kan, andra som kommer hit och vill skriva, skriv här något, okej? Skriv hej från någonting och skriv datum, så kommer jag någon gång och läser tillsammans med er. Här händer det grejer. Jag vet inte, hör ni mig bra? Jag har en mikrofon. Live musik. Live till hela världen. Så det är en som är sångerska, hon sjunger. Flytta mikrofonen lite närmare. Det är en orkester med många instrument. Ett instrument, många instrument. Så de spelar instrument och så är det en sångerska, en person som sjunger. En sångerska. Hon sjunger. Och man kan dansa, ja. Det är ingen som vågar dansa. Många bara står och tittar. Det är inte så mycket folk.
Det är jazz, ja. Gud vad trevligt. Datumet för meddelande 26. Eller 28 var det. Nej, 26. Vi kan kolla här på gården. Det här är Sigtuna museum och de har sina utställningar här. Det är från museum. Här finns olika linets beredning. Det är lite historia hur man gör från den här till det här. Det här är linne. Eller hur? Och det här är tyg. Så man gör all det här, det är alla steg. Det är alla steg. Från det här till det där. Och man kan läsa. Det finns alla verb. Rycka, repa, röta, torka, bråka, skäkta, häckla, spinna och väva. Intressant. De håller på och förbereder till människor. Det här är för... nej. Kan det vara för, vad heter det, päls, ull? Det här är nålar. Det är många vassa nålar. Och det här är spikar tror jag också. De ser ut som nålar, också jättevassa och många. Så det är något man kan skada sig. Okej, det här är något man kan... om man kommer hit lite senare så kan man se lite historiska saker. Det är hur man gjorde förut. När det inte fanns maskiner som nu. Hur man gjorde tyg, tråd, hur man, jag vet inte, tillverkade saker. Hej! Förut. Man behöver någon som berättar. För att jag vet ingenting sånt. Jag vet inte. Kolla. Vilken grej. Och allt är gjort av trä. Så det här är trä. Kardning. Ja, jag vet inte. Och det här är också en liknande fast lite mindre variant. 1983 bara. Jag var inte född då. Jag föddes 1984. Men ändå känns gammalt det här. Lindlar förening. Förening. Fransåker. Eller Fransåker. Okej. Så här kan man kan komma hit, man ska läsa, man ska lyssna. Och det där är ju, vad heter det, spinnhjulet? Vad heter den här grejen? Ursäkta, vad heter den här? Spinnrock. Spinnrock, ja, spinnrock. Här är spinnrocken. Så här kan man säkert prova på. Lite senare, de förbereder. Trevligt. Man ska komma hit med barn alltså. Titta vilka fina. Och det här är lin, eller hur? Det är det man gör tyg av. Så sen kan man sy kläder av det.
De står och väntar. Förbereder sig till nästa. Titta så mycket folk. Det händer inte så ofta i Sigtuna. Och nu har de öppnat upp. För det var avspärrat förra lördagen. Kommer ni ihåg det? Så de höll på med vägen här, med banan, med asfalten. Men nu är det helt öppet. Och dit kan man också gå. Ser ni, marknaden fortsätter här. Marknaden fortsätter där borta. Så ni allihopa, ni som bor i närheten, Stockholm, Uppsala, kom hit idag. De börjar nu, men jag tror det kommer att fortsätta hela dagen. Säkert till klockan 5, det är säkert. Det brukar vara så. Kanske 6. Så kom hit. Det blir kul. Hörrni, klockan är mycket. Jag ser det. Och det var en spännande promenad. Precis som vanligt. Precis som vanligt. Det är aldrig tråkigt på lördagar. Man kan tänka, men vad? Jag promenerar tillsammans. I princip så går jag och promenerar själv här med en kamera. Ni skriver era kommentarer och jag bara går här och tittar runt. Men det är jättekul varje gång. Hörrni, glöm inte att tummen upp. Och vi ses nästa lördag. Namn alltså. Kom hit. Kom hit. Kom hit. Till Sigtuna. Det är mycket. Många olika aktiviteter. Evenemang. Spel. Stånd. Med saker. Fina kläder och allt möjligt. Okej. Jag ska inte gå här själv, så jag kanske kommer hit med familjen. Jag måste åka hem först och sen ta med mig familjen hit och då kommer vi här. Okej, ha det så trevligt idag. Och vi ses nästa lördag. Ha en fin helg allihopa. Hej då. Vi ses nästa vecka. Vi ses.